får vi se då. Vem är det som får glädjen att komma och kolla på den här hela säsongen? Och jag tycker vi börjar räkna ner. 2, 1, kör! Det här är bra! Det blir fast i grann också! Ja, det är bra tryck här i Bäckebol. Ja, det är grabbar, det blir så här. Får vi se hur lång tid det här tar. Ja, det känns underbart. Ja. Jag trodde inte att det skulle bli en överhuvudtaget ändå. Men rätt vilja. Men jag gick nästan rätt på nu va. Var hittade du den? Duschkabinen då alltså. Jag tänkte att det ligger någonting där. Och sen såg jag bara något rött där nu. Det var rätt viljakt. Ja, det var rätt viljakt. Ja. Man behöver inte vara först. Hur mycket uppskattar man att som fans att Bauhaus anordnar ett sånt här evenemang? Ja, jättemycket. Jag jobbar i Sirsjön. Mm. Och jag brukar handla på Bauhaus den då. Mm. Emellanåt. Mm. Stort tack. Ja, tack själv.